kärlekon 4 blir det väl nu då. Okej. Och som vanligt så måste vi stämma först. Du kanske har skaffat en sån här stämapparat. Det finns ju att ladda ner till telefon. Och det finns sådana som man sätter någonstans. Som man kan kolla varje sträng att det stämmer. Men vi tar den ända ändå. Och då passar vi på att träna på de 3 spelfingrarna plus tummen. Alltså de 4 spelfingrarna. Ringfingret på E-strängen. Långfingret på B-strängen. Pekfingret på G-strängen. Tummen får sköta om D-strängen, A-strängen och mörka E-strängen. Nu tar vi det lite snabbare än vi brukar. Vi tar bara 2 på varje E. Tummen sköta resten. D. A. Och mörka E. Om det gick för fort nu så får du ju backa och göra om då. Du kan ju pausa när som helst också. Okej, en liten repetition då när vi ändå håller på. Med de här spelfingrarna. Ett finger på varje på de 3 nedersta. Och tummen på tjocka E. Så får vi ett E-moll ackord. Och om vi trycker ner D-strängen på andra bandet så får vi tonen E. Och om vi trycker ner A-strängen också på andra bandet då får vi tonen B. Och de 2 tonerna ingår också i E-mollackordet. Och då kan vi ta E-mollackordet så. Dra med tummen. Så. Okej. Dagens låt då. Då ska vi göra en övning först. För att... Och nu åker det en maskin förbi här utanför, den här sopa upp sandmaskin. Ja, jag hoppas att den inte stör så mycket. Okej, vad sa jag? Jo, dagens låt har lite en annan rytm än de låtar vi har spelat hittills. Det vi har gjort hittills är att vi har spelat 1, 2, 3, 4. Spelat på varje taktslag. Nej, i första låten spelar vi ju 3 takt och spelar bara på första slaget. Så det här förstår du ju redan. Ja, så är det ju. Det hade jag glömt. Men i alla fall, den här låten, då ska vi spela så här. Då räknar jag till 4, den går i 4 takt. Och så spelar jag 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Så är liksom rytmen, takten i den låt som vi ska spela. Som inte har någon namn. Tror jag inte. Jo, förresten har han visst det. Sju fingrars låten. Sju. Men det är alltså, jag försöker vara lite rolig. Jag skriver den för fiol och gitarr. Och på gitarren så använder man fyra spelfingrar. Och på fiolen så använder man tre. Och det blir sju. Okej. Då ska vi trycka ner. Lite överkurs, men det är för att om du tittar noga så är det längre mellan bandstavarna här uppe, så blir det kortare och kortare, så här uppe är det ganska kort mellan banden och här är det långt mellan banden, så därför ska vi börja här uppe och då ska vi se, högerhanden ska spela med pekfingret. Så då parkerar du ringfingret, långfingret på varsin sträng. Och så har du pekfingret som kan spela på G-strängen. Tummen kan du ställa var du vill. Och den ska spela på D-strängen sen. Men det spelar ingen roll. Ställ den så att det pekfingret kan spela bra. Och nu ska vi spela någonting som kallas för fritt anslag. Det här som vi har gjort förut, att man landar på strängen bredvid. Att man tar fingret och så drar man tills strängen släpper från fingertoppen och fingret landar på strängen bredvid. Nu ska vi göra inte så. Utan vi ska gå ner med pekfingret, ta tag i strängen och så spela och så tillbaks. Och tillbaks. Pekfingret kommer att gå så där som ett hjul. Okej, och då ska vi spela 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vi kan göra så här också. Man kan tänka lång, kort, kort, lång. Lång, kort, kort, lång. Lång, kort, kort, lång. Fortfarande bara övning. Låten är inte klar än. Nu ska vi spela på D-strängen med tummen. Och då parkerar vi alla tre spelfingrar. En på varje. Och tummen. Och då märker du att tummen måste vara framför pekfingret. Annars krockar de. Och så ska vi spela 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eller lång, kort, kort, lång. Lång, kort, kort, lång. Så, nu ska vi titta på vänsterhanden. Då ska alltså vänsterhanden trycka ner G-strängen på nionde bandet. Då får du räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Där ska pekfingret trycka ner. Sen ska långfingret trycka ner på nästa. Och ringfingret på nästa. Och lillfingret på nästa.
har du alla fyra på varsitt band. Nionde, tionde, elfte och tolfte bandet. Sen går vi baklänges. Då ligger du kvar. Och alla fyra kan trycka ner. Oj. Så släpper du lillfingret. Då blir det ringfingret som spelar. Släpper du ringfingret, då blir det långfingret som spelar. Och så släpper du långfingret, då är det pekfingret som spelar. Så de fyra tonerna. Pek, lång, ring, lill. Och baklänges lill, ring, lång, pek. Eller med siffror. Det här är ju de fyra spelfingrarna. 1, 2, 3, 4. Tummen jobbar ju på baksidan. Första, andra, tredje, fjärde. Fjärde, tredje, andra, första. Okej, och så ska vi göra det här långt. Nej, vi ska titta på en sak till. Tummen, den ska vara mitt under de fingrar som trycker ner. Mitt under, ja, i princip mitt under där fingret trycker ner. Bandet på tredje strängen, på G-strängen. 1, 2, 3, 4. Första fingret. Andra fingret. Tredje fingret. Fjärde fingret. Och så baklänges. Fjärde fingret. Tredje fingret. Andra fingret. Och första fingret. I det här läget så lönar det sig att låta fingrarna ligga kvar. Alltså, första fingret, låt det ligga kvar. Och så sätter du ner andra fingret. Det där kan ligga kvar. Och så sätter du ner tredje fingret. Och fjärde fingret. Och alla kan ligga kvar. Fjärde fingret. Släpp upp fjärde fingret. Så blir det tredje fingret som spelar. Släpp upp tredje fingret, så blir det andra fingret som spelar. Och släpp upp andra fingret, så blir det första fingret som spelar. Okej, då ska vi testa det här. Nej, förresten, nu kan vi pausa och öva på det där. Alltså fram och tillbaks med första, andra, tredje, fjärde. Fjärde, tredje, andra, första. Och pekfingret. Pausa. Okej. Då har du pausat och övat. Så ska vi försöka att spela det här. Vi gör en gång, vi spelar precis likadant. Jag spelar samma som du. Men vi måste ju räkna så att vi spelar lika fort. Och då räknar vi tillsammans. Är ni? 1, 2, 3, 4. Thank you.
testa att du spelar det här som vi spelade nyss. Och så spelar jag någonting annat samtidigt. Då blir det jättefint. Så. 1, 2, 3. Nej, men vi ska räkna tillsammans förstås. Jag glömde. Ursäkta. Är du med nu? 1, 2, 3, 4. Samma toner fast här nere. Tonerna här uppe, de heter E, F, Fis och G. E och E fast lite mörkare. Och den här kan du redan. Andra bandet på D-strängen, det blir ju tonen E. Tredje bandet, det blir tonen F. Fjärde bandet, den tonen heter Fis. Och femte bandet, så heter tonen G. E, F, Fis, G. Samma sak som här. Men här blir det längre avstånd. Så här är det lite svårt att låta dem ligga kvar. Så här är det bättre att ta en i taget. Och här är det jätteviktigt att tummen är bakom. Och liksom hjälper till på sitt vis här bakom. En del, om man har en smalare gitarr så kan ju tummen vara här. Men alltså i den här låten så går det inte. Titta på vad som händer. Om jag har tummen ända här uppe. Jag når inte. Jag ska ju ända dit. Det går bara inte. Och då får man alltså låta tummen vara mitt bakom här. Då går det. Då kan jag sträcka ut fingrarna så långt som behövs. Och då har vi samma låt, men här ska du då spela med tummen. Parkera de tre spelfingrarna och spela med tummen på D-strängen. Och tummen måste vara framför pekfingret för att få plats. Och då blir låten så här va. 1, 2, 3, 4. Men då har vi den här låten. Då
tar vi och avslutar den här lektionen med att spela den här låten två gånger. Jättefint. Och då väljer du om du vill spela här eller om du vill spela här. Okej. Och så räknar vi tillsammans. En, två, tre, fyra. Vi ses på lektion nummer 5. Så ska vi hitta på någonting roligt.